så, då ska vi se. Vi har fått in bilder från Japan. Från Shimoedake. Och så här ser det ut just nu när vulkanen Shimoedake har vaknat. Och det här är bilder från japansk TV. Och de säger att askan har fått upp en cirka 4 kilometer. Vilket kommer påverka hela världen såklart. Men det bevisar ju också att The Ring of Fire är i hög aktivitet. Och det kommer påverka såklart resten av världen. Men det kommer också göra att andra vulkaner kommer vakna till liv här i närmaste dagarna. Japan, så här ser det ut just nu. Kärlek och respekt.